Idag, idag blir det lite annorlunda. Jag har ju lovat att en sak idag ska handla om någonting som hände den senaste natten eller det senaste dygnet. Men det här som vi ska prata om idag det hände faktiskt redan den 5 september. Och egentligen hände det den 5 september 1977. För det var då man sköt upp Voyager 1. Voyager 1. Och den har alltså varit ute i rymden nu i 40 år. 2012 så lämnade den vårt solsystem och gav sig ut i den yttre rymden, ut i Vintergatan. Och det är det första manbyggda objektet, människobyggda objektet som har gjort det. Den är just nu 139 astronomiska enheter bort och det gör att det tar nästan 20 timmar för radiosignalen att komma från jorden till Voyager 1 och tillbaka igen. För den här rackaren är alltså fortfarande operativ. Den, den har överträffat de vildaste förväntningarna. Man skickade ut den för att den skulle passera Jupiter och den skulle passera Saturnus och så gå genom ringarna och, och där vred man in den lite grann så att man kom väldigt, väldigt nära Titan, den ena månarna och fick studera dem lite extra. Och, och Det gjorde att man missade en del av de yttre himlakropparna. så att man fick inte titta på Uranus och Neptunus och, och Pluto missade man också. Men, men det fick det vara värt för, för att göra den här rundningen. Och, och faktum är att den har liksom fortsatt att leverera kvalitet långt förbi vad man kunde tänka sig. Och då blir det så här, då, då behöver jag, känner jag att jag behöver göra en koppling. För att 2007 Alltså för 10 år sedan, inte för 40 år sedan utan då för 10 år sedan så satt Kevin Kelly i en stol på TED på den här konferensen och pratade om webbens första 5000 dagar. The first 5000 days of the web. För det var så gammal internet var då. 2007 så kan man säga att webben var ungefär 13 år gammalt. Och det, han, det som är liksom själva kärnan i det han pratar om där det är att vi har nu alla de här fantastiska sakerna omkring sig. Han, han uttrycker det på engelska så här att we, we have all these amazing things and we're not amazed. Vi är inte fascinerade av det. Och då tänkte jag så här, 40 års perspektiv, att vi ska, vi ska ta en sån här nästan andäktig stund och vara lite fascinerade över att man 1977 med den tidens teknik byggde en, en, en satellit och skickade iväg den ut i rymden och att den 40 år och två dagar senare fortfarande arbetar för oss och levererar data tillbaka. Det tycker jag är en sak som vi kan vara amazed över. Men vi kan också ta det här, den här förtjusningen över allt fantastiskt som händer runt omkring oss och titta på allting annat som vi kanske tar för givet idag. Um, jag såg Game of Thrones, vi har sett i kapten nu och i, jag tror det var första avsnittet av säsong 7 så kommer Sam för första gången in i, i biblioteket. Det är, ingen, det är ingen seriös spoiler, alla kan räkna ut att det händer. Men han kommer in i biblioteket och den den här andäktigheten som han känner inför alla de här böckerna det är också ett sätt att vara amazed. Men om vi tittar på vad vi kan åstadkomma idag, när vi kan sätta oss ner med Google och komma åt information och i praktiken, alltså böcker då, långt många fler än vad Sam såg i det där biblioteket. Så kanske vi glömmer bort att vara lite amazed. Eller varje gång vi använder Wikipedia för att kika på kunskap och, och information och den här samlade klokskapen som finns där så kanske vi glömmer bort att vara lite mest. Vi kanske glömmer bort kraften i deras vision. Den här imagine a world in which every single human being can freely share in the sum of all knowledge. That's our commitment. Vi kanske glömmer bort att vara fascinerad över hur en sån vision och en teknisk plattform och, och människors kollaboration och samarbete kunde skapa Wikipedia. Long story short, jag skulle bara vilja att vi gick ut och ansträngde oss kanske att vara lite mer amist, att Att fascineras av det här vi har runt omkring oss. Och utifrån den idén våga spänna tanken ännu längre. Men det tar vi sen. Nu lägger vi den här dagen på att bli amazed, helt enkelt. Och tack Voyager 1.